Välkomna idag att fira högmässa denna åttonde söndagen efter trefaldigheten 21 juli. Dagens tema är andlig klarsyn och dagens texter finns på sidan 1492 och 1493 i de grå sidorna i psalmboken. Och dagens texter är från den första årgången. Dagens kollekt är ett stiftkollekt och det tillfaller Credo. Och Credo är en rörelse för kristna studenter, gymnasieelever som är till för deras tro och för deras växande. Och enligt Credo själva, jag citerar, så är deras vision: vi vill göra Jesus Kristus känd, trodd, lydd och älskad bland skolungdomar och studenter. Slut på citat. Så ge gärna en gåva till Credo via vårt kollekt. Och kollekten kan lämnas i våra utgångar. Och även swishas, swishnummer och kod, det finns i bänkarna. Vi har även med oss domkyrkolektor Eva Lindqvist Hotz idag, som medverkar i högmässan. Och vi har även kyrkkaffe på slutet vid den västra ingången där. Vi ber. Gud, var med dem som tror på dig och var med dem som även inte tror på dig och ge dem båda det de behöver i deras slut och i deras livs början och i dess mitt. Var där för alla och var hos alla. Amen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och Gud sade, vi ska göra människor som är vår avbild, lika oss. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Och Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Låt oss besinna att vi har vårt ursprung i Gud. Att vi är skapade till att älska så som han älskar. Och att Guds kärlek möter oss i Jesus Kristus. Låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse, säger jag på Jesu Kristi uppdrag, du är förlåten. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Gud som ensam är sanningen,
Ge oss förmåga att tänka klart, skilja mellan andar och frimodighet att stå upp för ditt namn. Ge oss den kraft vi behöver för Jesu Kristi skull. Amen. Dagens gammaltestamentliga läsning kommer från profeten Mika. I detta avsnitt ur Mika som vi nu ska läsa går profeten till rätta med ledare och falska profeter bland Israels folk. Styrelsemännen framställs som rovdjur och spåmännen utlovas behöva dölja sina skägg, vilket var en symbol för skam. Vi läser från Mika kapitel 3, verserna 5-8. Så säger Herren om profeterna som leder mitt folk vilse. De lovar fred och lycka bara de får något att tugga, men förklarar krig mot alla som inte stoppar något i gapet på dem. Därför, natten över er och inga syner, mörker och inga spådomar. Solen ska gå ner för profeterna. Dagen blir svart omkring dem. Siarna får stå med skam. Spåmännen blygas. Alla måste dölja skägget. Ty Gud svarar inte. Men mig har Herrens ande uppfyllt med kraft och med rättfärdighet och mod. Jag kan visa Jakob hans brott, visa Israel hans synd. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Första Johannesbrevet betonar kärleken och sanningen. Hur man skiljer mellan sanning och villfarelse får vi veta i just Första Johannesbrevet kapitel 4, vers 1-6. Mina kära, sätt inte tro till alla andar utan pröva om det kommer från Gud. Ty många falska profeter har gått ut i världen. Så kan ni se vilken ande som är Guds. Varje ande som erkänner att Jesus Kristus har kommit i mänsklig gestalt är från Gud. Men den ande som förnekar Jesus är inte från Gud. Det är antikrists ande som ni har hört ska komma och som redan nu är i världen. Men ni, mina barn, är från Gud
och ni har besegrat de falska profeterna, ty han som är i er är större än han som är i världen. Det kommer från världen, och därför talar de som världen, och världen lyssnar på dem. Men vi kommer från Gud. Den som känner Gud, han lyssnar på oss. Den som inte kommer från Gud, han lyssnar inte på oss. Så kan vi skilja mellan sanningens ande och villfarelsens ande. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Det är hämtat ur Matteus evangeliets 7:e kapitel, verserna 15-21. Jesus sa: akta er för de falska profeterna som kommer till er förklädda till får, men i sitt inre är rovlystna vargar. På deras frukt ska ni känna igen dem. Plockar man kanske druvor på törnen eller fikon på tistlar? Så bär varje gott träd bra frukt, men ett uselt träd bär dålig frukt. Ett gott träd kan inte bära dålig frukt, inte heller kan ett uselt träd bära bra frukt. Varje träd som inte bär bra frukt huggs ner och kastas i elden. På deras frukt ska ni alltså känna igen dem. Inte alla som säger Herre, Herre till mig ska komma in i himmelriket, utan bara de som gör min himmelske faders vilja. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Amen.
Inbäddad i en vacker tallhed ligger Bärsängs skola i Hagfors kommun. Där gick jag mina första 6 skolår. Naturen omkring och engagerade lärare gav oss de bästa tänkbara förutsättningar att få prova på det mesta när det gällde olika sporter och idrotter. Exempelvis så utrustades vi ungar på höstarna med karta och kompass för att orientera i skogen runt skolan. Jag har inte världens bästa lokalsinne. Och det där med kompassen, det begrep jag mig aldrig på. Och jag brydde mig faktiskt aldrig om att fråga heller, för det gick ganska bra ändå att orientera sig där på hedarna, för jag kände ju till terrängen utan och innan. Det var ganska enkelt att lista ut vad de olika tecknen betydde på kartan och förstå vad fröken eller magistern hade satt ut kontrollen. Jag behövde ingen kompass. Det gick faktiskt bra med bara kartan, eftersom omgivningen var känd och förutsägbar. Värre är det förstås om man rör sig i okända trakter. Om både kartan och terrängen är ny för en, om skogen är snårig och sikten dålig och målet är listigt gömt eller dolt. Ja, då behöver man ju börja med att ta reda på vart man befinner sig, och för det andra så behöver en ta ut färdriktningen, gärna med hjälp av en kompass. Och är man ovan så behöver man också alldeles säkert ta hjälp av någon, få instruktioner om hur det funkar, det där med karta och kompass, och gärna också få tips och råd om hur man gör kloka vägval. På liknande sätt kan det ju vara i livet också. Så länge man känner igen sig och vet vart man ska, så klarar man sig ganska bra utan vägvisare. Men om tillvaron kastas om av något skäl, som kan vara en fysisk flytt till en annan plats, eller att drabbas av sjukdom eller en förlust, ja, då kan man känna sig alldeles vilse. Det kan man också göra när man står inför viktiga val i livet. Att välja utbildning, vilket parti man ska rösta på, eller när man på annat vis behöver ta ställning. Vem ska man lyssna på? Vems råd ska man följa? I en värld som är så fylld av övertygande och självsäkra röster. Där någonstans i den där vilsenheten kan vi närma oss veckans tema, andlig klarsyn och evangeliet för dagen. Vi kom in alldeles i slutet av bergspredikan i texten vi hörde. Jesus håller på att knyta ihop ett alldeles briljant tal till lärjungarna. Ett tal där han har saligprisat fattiga, sörjande, hungrande, törstande och förföljda. Och han har ingjutit hopp om framtiden. Han har tydliggjort vad lagen säger, och han har preciserat vad det innebär att älska sin medmänniska. Han har förmedlat Herrens bön, vår fader. Och han har resonerat kring vad som verkligen är värt någonting här i livet. Han har inte hymlat med att man ibland måste ta ställning. Stå upp för medmänsklighet och rättvisa och stävja girighet och egoism. Han har också förmedlat sin frid. Och förklarat att vi kan lita på Gud, vila i tilliten till honom mitt i världens brus och larm. Och nu,
När vi kommer in i evangeliet, nu ska han avsluta sitt tal. De församlade ska snart gå ner från berget igen där de befinner sig och fortsätta leva i världen. Och på samma sätt som en omsorgsfull förälder förmanar sitt barn att akta sig för faror som man kan möta på vägen. Ja, på samma sätt förmanar Jesus lärjungarna att akta sig för falska profeter. Vilka var då de där profeterna egentligen? Ja, en profet kan kanske beskrivas som en debattör, en sanningssägare eller kanske en influencer med dagens språkbruk. En politiker i någon mening, en som beskriver samtiden och förmedlar åsikter om hur samhället bör förändras och som beskriver konsekvenserna av olika handlingsalternativ och vägval. Ibland botade profeterna också sjuka och gjorde olika tecken som visade på deras speciella förmågor. På Jesu tid fanns det de som utgav sig för att vara Guds språkrör, fast de hade en annan, mera dold agenda. Kanske agerade de av egenintresse eller gick ärenden åt någon annan makthavare. Jesus liknelse om får och vargar och träd och frukter, ja, den blir en uppmaning till lärjungarna att lägga märke till hur de olika profeterna agerar. Lever de som de lär? Att ställa sig den frågan kan nämligen vara ett sätt att få hjälp att skilja olika röster och budskap åt. Om budbäraren verkar leva som han eller hon lär, kan det vara vettigt att lägga vikt vid det som personen säger. Men om hen istället säger en sak och gör något annat, då är det nog klokt att dra öronen åt sig och tänka ett varv till innan man hakar på budskapet. Författaren till första Johannesbrevet betonar också att man gör gott i att vara uppmärksam på att tro och gärningar ska hänga ihop. Vad man står för märks i hur man lever och beter sig. Men brevskrivaren har också hittat ytterligare ett sätt att skilja fruktbara röster och budskap från sånt som är meningslöst eller kanske till och med farligt. I dagens episteltext hör vi att den som känner Gud, han lyssnar på oss. Och den som inte kommer från Gud, han lyssnar inte på oss. Så kan vi skilja mellan sanningens ande och villfarelsens ande, skriver brevskrivaren. Förmågan att lyssna är något som vi bör värdera högt. Den gammaltestamentliga texten för dagen ger ännu en ledtråd till hur profeterna som leder vilse kan kännas igen. De lovar fred och lycka bara de får något att tugga på. Alltså, de lovar fred och lycka bara de får betalt. Om budskapet bara syftar till att tjäna pengar på bekostnad av andra människor eller genom rovdrift på naturen, ja, då finns starka skäl att förhålla sig kritiskt. Frågan om sanna eller falska profeter är i högsta grad relevant även i vår tid. Rösterna och budskapen är många, inte minst i olika medier, traditionella och sociala. Och vem ska man lyssna på då? Vems råd ska man följa när man står där och känner sig vilse? När livets karta inte verkar stämma med verkligheten och man inser att det nog skulle vara bra med en kompass trots allt. En livets kompass som hjälper mig att välja riktning och göra vägval.
Kanske kan vi tillämpa dessa Bibelns nycklar som vi får idag. Kanske kan vi ha hjälp av dem till andlig klarsyn även i våra liv. För det första, att känna igen trädet på dess frukt. Att idag, med så mycket vinklade och till och med falska nyheter och propaganda, reflektera över om budbäraren är trovärdig. Ja, om det ens finns en riktig människa av kött och blod som står bakom budskapet. Vi vet ju idag att det finns maskiner som kan generera olika åsikter för att påverka oss. Om det är så ändå att det finns någon där bakom som man kan identifiera, så kan det vara klokt att fråga sig om han eller hon verkar leva som hon lär. Och vilka värderingar är det egentligen som kommer till uttryck i budskapet som förmedlas, i ord och i handling? För det andra, lyssnar budbäraren? Verkar han eller hon vara beredd att ompröva sin ståndpunkt, eller har hen färdiga svar på allt? Om lösningarna dessutom verkar enkla, finns det nog alldeles särskilda skäl att vara kritisk. Är det för bra för att vara sant, så är det oftast inte sant. För världen är komplex. Livets stigar är krokiga och tillvarons terräng är snårig. Så det är en grannlaga uppgift att välja sin ledstjärna i livet. Men faktum är att du och jag också kan vara ledstjärnor. Vi kan leda varandra, för du och jag är också budbärare. Ja, profeter om man så vill. Och vi kan bidra till den här världens klarsyn. För det du gör har betydelse. Det du står för, det speglas i det du gör eller inte gör. Om du stoppar huvudet i sanden och sätter proppar i öronen, eller om du vänder dig mot världen och lyssnar, tar in, reflekterar och tar ställning. Det spelar roll. För som det står i salmen, blott i det öppna har du en möjlighet. Låser du om dig, kvävs och förtvinar du. Ut i det fria ska du med Herren gå. Kraften fullkomnas mitt i din svaghet då. Om en liten stund ska vi sjunga den här salmen tillsammans, men innan dess får vi möjlighet att stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Låt oss be. Gud, du som känner varje människa och vill öppna våra ögon. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi bär fram vår värld inför dig. Vi ber fram vår egen oro för framtiden, för konflikter, för orättvisor och förändringar. Vi ber för allas vår förmåga att tänka klokt och gott om världens framtid. Hjälp oss att göra det som just vi kan. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vår kyrka som lever i förändring och utveckling. Hjälp oss att se hur din heliga ande vill leda oss i osäkra tider. Bevara oss från att tappa modet där vi inte kan se klart vart vi är på väg. Hjälp oss alltid att ha Jesus för våra blickar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt eget liv och för vårt eget inre. Gud, hjälp oss att lära känna oss själva. Att se vad som får oss att göra som vi gör. Hjälp oss att våga se både ljuset och mörkret som vi har inom oss. Lär oss konsten att skilja mellan ont och gott. Att skilja det som bygger upp och ger tröst från det som får oss att tappa modet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för den som döps i vår församling, för Henry. Låt honom växa i tro och välsigna och bevara honom nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och vi tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Dora Annemaj Fors, i en ålder av 85 år, 11 månader och 20 dagar. Frida Inga Karin Håkansson, i en ålder av 87 år, 1 månad och 17 dagar. Och Olof Karl Åke Nyström, i en ålder av 82 år, 4 månader och 12 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer, för alla som drabbats av förluster och som förtvivlar. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för biskop Sören och vårt stift med alla församlingar och all verksamhet som finns här. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. Och i Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för Svenska kyrkan och Skara stift, biskop Åke Bonnier.
och kyrkan i England, Leeds stift, med biskoparna Nick Baines, Tony Robinson, Anna Altringham, Toby Howard, Smita Prasadam och Aaron Arora. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen. Värd vårt lov, alls med
allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt till att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död, och i sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Ja Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor, och låt oss som får del av Kristi kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vårt mitt, den nya människan, vårt framtid och vårt hopp.
Genom honom välsignar vi dig. I din heliga ande vill vi prisa ditt namn. Idag och alla dagar. Från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Guds frid, Guds frid. Kom, nu är allt tillrätt.
I bröd och vin har vi tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört. Förstå den nöd som du har förstått. Tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Låt oss gå i frid. I Kristi namn. Amen.